Man kan likna dem vid små fabriker, cancerstamceller. Fabriker som producerar dåliga, farliga celler. Fabrikerna i det här fallet är blodcancerstamceller. Good to see you here, yeah. Because I need to sew something for you. Och här på Biomedicinskt centrum i Lund odlas de. Det här är läkaren och forskaren Thoas Fioretos. Vi vill komma åt de här blodcancerstamcellerna och blockera dem eller döda dem. Då kan vi uppnå ett bot för patienter. Leukemi är samlingsnamnet för flera typer av blodcancer. Och i blodet finns flera olika sorters livsviktiga blodceller. De som ser till att blodet koagulerar om vi skadar oss, blodplättar. Och så de som transporterar syre till alla kroppens delar, röda blodkroppar. Och så de som skyddar kroppen mot till exempel virus och bakterier, vita blodkroppar. Men vid blodcancer bildar stamcellerna massvis av omogna blodceller. De tar då över och hindrar friska blodceller från att göra sitt jobb. Vad som händer om blodcancercellerna tar över är att den normala blodbildningen inte fungerar som den ska. Och då tappar man det som är röda blodkroppar till exempel, så man kan inte syresätta blodet. Eller man tappar blodplättarna, livshotande blödningar kan man få. Och det finns inga vita blodkroppar heller då hos de här patienterna, och då kan de få infektioner och dö av det. Forskare har kämpat för att förstå sig på och slå ut blodcancer i nästan 200 år. Det började med att läkare upptäckte patienter med det de kallade för mjölkigt blod. Och när man kikade på blodet i mikroskop såg man att det innehöll för få röda blodkroppar. Men där fanns massor av vita blodkroppar. Men de funkade inte som de skulle och var resultatet av cancerstamceller. Den tyske läkaren Rudolf Virchow gav sjukdomen namnet leukemi, vitt blod. Och idag är dödligheten i sjukdomen fortfarande hög. Det knepiga om man ska hitta nya behandlingsformer för leukemi är att det är så många typer av blodcancer. De har genetiska skador på olika sätt. Så mycket av det här går ut på att veta vilken form av blodcancer det är och kunna rikta speciella behandlingar. Till sin hjälp har Thoas Fioretos en hel arsenal med maskiner. Här är blinkande maskiner. Och här har vi då robotar. Här inne är då en av mina favoritmaskiner. Och denna maskinen hjälper oss att titta på de här leukemistamcellerna. Där har hon ERG. Mer än här letar Thoas Fioretos efter blodcancerstamcellernas akilleshäl. Raising the Tobago's, we growing like fresh tomatoes. Them boys on fire, too fuego, we passing round hot potato. Everything is... Största delen av mitt liv har jag bott här i Lund. En bra atmosfär att forska och verka i. De här cancerstamcellerna, leukemistamcellerna som finns, att de är ganska smarta att undvika vårt immunförsvar. Vi letar efter markörer som sitter på ytan av leukemistamceller. Det finns tusentals markörer på stamcellens yta. Men en har visat sig vara extra intressant. Det handlar om ett protein som ser snällt ut. Ett som finns på ytan av våra försvarsceller i kroppen som upptäcker och tar död på farligheter. T-celler. Proteinet gör i det här fallet att T-cellerna uppfattar cancerstamcellerna som en av dem, alltså ofarlig. Thoas vill slå ut den funktionen så att T-cellernas förvirring upphör och så att cancercellsfabriken kan förgöras.
Det kan vi göra idag i provröret. Och det tar vi nu vidare och utvecklar mot en framtida behandling. Om det går bra tror Tuas Fioretos att en sån behandling kan bli verklighet om 5-10 år. Men om det inte blir verklighet är hans forskarteam redan nu på jakt efter andra markörer som framtida cancerbehandlingar skulle kunna slå emot. Mitt jobb är det mest fantastiska jobb. Att få ägna så mycket tid att studera blodcancer och nu skönja hur vi kan påverka det här förloppet. Also they grow. They grow differently. Yeah. Det är mycket fascinerande.